Vi ska göra en sak som vi har gjort i bandet tidigare, som jag skrev för ganska länge sedan, som handlar om min äldsta dotter. Fast vi har gjort om idag den sista refrängen på grund av att det läget har lite förändrat sen jag skrev sången. Yes. Thank you for the gift you gave.